Magnus, han har en cykelverkstad i en källare som heter Kabyssen. Och han har det jobbigt för det är inte alltid han har grejer tillgängliga till att laga cyklarna med. Och han har svårt att komma ut och att folk ska veta var han finns egentligen. Men då kommer det en tjej som heter Sofie och vill ha hjälp att reparera sin cykel. Och så frågar hon honom, men hur, han berättar om det problemet han har kommit ut på marknaden egentligen och talar om att han faktiskt finns. Då fixar hon och säger att jag kan hjälpa dig att göra en Facebook-sida, det kostar ingenting. Och hjälper honom att göra det och börjar också fundera på vad man kan göra, massa roliga events runt hans Kabyssen för att det ska få mera publik, mer folk som kommer att hälsa på. Han behöver också lära upp en massa nya volontärer, för han kan inte laga alla cyklar själv, utan han behöver snarare vara en lärare för andra som lär sig laga sina egna cyklar. Och platsen behöver bli en trevlig mötesplats och det hjälper Sofie väldigt bra till. Och som resultat av det så kommer Steffen dit och säger att ja, men jag vill gärna hjälpa till att jobba med cyklar, för jag har stor erfarenhet av cyklar ifrån mitt hemland där jag kommer ifrån och skulle vilja vara med och hjälpa till i den här processen, vore det kul. Men det är så knöligt att jobba där nere i källaren och svårt att släppa ner cyklarna ner från den här trappan. Dessutom så är det ju lite i skymundan och de skulle vilja hitta en bättre lokal som var låg mer centralt placerat i staden. Så att folk stannar till där lätt och ja, de fick mer omsättning på besökare. Så de börjar leta efter en annan lokal och så tar de sig mer centralt in till stan för att se om man kan hitta någon plats där de kan vara istället. Och det gör de hittar en plats och så försöker de se hur ska vi kunna vidareutveckla den här platsen så att vi faktiskt skapar den här mötesplatsen som vi har tänkt oss. Och eftersom det finns väldigt många nyinkomna i staden så funderar de på om vi kan göra någon bredd av detta så att vi kan göra någonting mer utav det. Så vi kanske kan göra ett språkcafé och då kommer det automatiskt kommer vi träffa en kille som då har tillbringat mycket tid på en spelbutik och som då blir intresserad av att vara med och jobba med det här språkcaféet. Så det blir ett språkcafé kombination av cykelbutik. Cykelbutik och språkcafé blir en kombination. En träffpunkt, ett nav för människor med olika behov som kan byta tjänster med varandra och skapa kontakter och bygga på den sociala hållbarheten. Jag finns i idag